Hej allesammans, trevligt att vara här igen och få möjligheten att presentera Camurus. Det är glädjande. Ska vi se här. Men innan jag går in på det specifika området kring opiatberoende och andra indikationer som vi arbetar mot, så skulle jag vilja bara ge en kort introduktion till bolaget. Vår verksamhet baseras på fyra starka ben. Vi har en teknologi som vi har utvecklat i bolaget, Fluid Crystal, som nu är validerad i över 20 kliniska studier. Och vi har en marknadsförd medical device-produkt baserad på det här. Och flera marknadsgodkännanden eller inom flera marknadsområden på gång. Vi har en stark pipeline, forskningspipeline. Vi har för närvarande över 10 kliniska projekt under utveckling. Och vi har möjligheter i år till godkännande för vår opioidberoende produkt både i USA med FDA och Europa och Australien. Så att vi har haft en väldigt kraftfull expansion och verksamhet under året. Till detta kommer att vi håller på inför en möjligt godkännande, håller vi på att etablera en europeisk marknadsorganisation som nu är fullt operationell, och vi har en stark ledning för den. Vi har etablerat försäljningskontor i Tyskland, England och Norden för närvarande och har management på plats inför en lansering då under slutet av året eller tidigt 19. Utöver det så har vi också starka partnerskap, bland annat med Novartis Pharmaceuticals kring två projekt pågående nu. Braeburn Pharmaceuticals för opioidberoende och Rhythm Pharmaceuticals, ett jättespännande projekt mot obesity, fetma. Och vi har signifikanta möjligheter till milstolpsbetalningar och andra typer av ersättningar både under året och framöver. Som ni vet så är vi listade på Stockholmsbörsen. Vi har ett marknadsvärde idag på ungefär 4 miljarder svenska. Och vi har en kassa på 315 miljarder slutet på Q4. Miljoner. Det är bara en liten. Det är så mycket miljarder här idag så att jag går vidare här. För närvarande har vi 70 anställda också. Och ett starkt ledningsteam både kommersiellt och utvecklingsmässigt. Vårt fokus är på långtidsverkande mediciner, och vad jag försöker att ge ett intryck av idag är att det här är en otroligt viktig teknologi. Används idag framgångsrikt inom många indikationer som schizofreni, men också inom diabetes och långtidsverkande insuliner, GLP-1 och annat. Vi bedömer att vi har en väldigt stark teknologi inom det här området, kanske. När man tittar på depåteknologier så kanske den mest intressanta i dagsläget. Den baseras på en enkel lösning som i kontakt med kroppsvätskor omvandlas till en speciell typ av gel som kan inkapsla den aktiva substansen och sedan frisätta den under en definierad tidsperiod. Och allt det här sker under det att gelen bryts ner i kroppen och totalt försvinner då. Och i och med att det här är bara en lösning, det behövs inga speciella tillverkningsmetoder och sånt, så är den lätt att administrera. Man kan då ge den en förfylld spruta som i fallet av våran opioidberoende produkt. Men man kan också anpassa den till autoinjektorer och andra moderna devices då, som vi också jobbar med. Den ger ett snabbt tillslag så att man snabbt får effekten, men också då en kontrollerbar långtidsverkande effekt. Den är applicerbar kring många aktiva substanser, små molekyler, små peptider, och vi har projekt inom alla de områdena. Vi har visat att vi har en god säkerhetsprofil, och lokal tolerabilitet är också väldigt god i de studier som vi har gjort. I dagsläget är den skyddad av ungefär fler än 400 patent. Jag kan säga det, bara i år så hade vi godkännanden på 72 patentansökningar blev godkända under året 2017, alltså inom olika marknader för teknologin och produkter som baseras på den här teknologin.
Vi har fler än 1500 patienter som har blivit behandlade med produkter baserat på teknologin. Och vi har administrerat mer än 15 000 doser. Det här är bara en illustration om hur och vilken effekt man kan få med det här enkla systemet. Om man administrerar en peptid som ni ser här på vänster sida, så tittar man på blodkoncentrationerna så försvinner de väldigt snabbt. Och med det här fallet då, octreotid, så skulle man behöva dosera då 3 gånger om dagen normalt sett då, via injektion. Men med vår teknologi, den gröna kurvan i mitten där, så kan man ge en singeldos och sen ha en kontinuerlig frisättning över en månad. Så att för patienten betyder det här otroligt mycket, och vi kan då tillämpa det inom en rad olika indikationsområden, aktiva substanser. Och vår affärsmodell är i princip att vi kombinerar den här nu validerade teknologin med aktiva substanser som är kliniskt dokumenterade. Inte nödvändigtvis på marknaden, men där man vet att man har en god säkerhetsprofil och potential till bra effekt i olika sjukdomsindikationer. Så på basis av den här teknologin, där ska vi också säga det att vi har flera andra teknologier som vi jobbar med parallellt, men på basis av vår fluid crystal teknologi så har vi utvecklat en väldigt stark pipeline. Vi är i registreringsfas med opioidberoende vecko- och månadsprodukter både i USA, Europa och Australien. Vi har i fas 3 ett jättespännande projekt mot kronisk smärta. Och sen på väg in i fas 3 tillsammans med Novartis då endokrina tumörer och akromegali. Vi har ett projekt inom prostatacancer som vi håller på att försöka utlicensiera. 2 nya projekt inom illamående och kräkningar. Det låter inte så fantastiskt roligt, men det är en väldigt viktig indikation. Och postoperativ smärta tillsammans med Braeburn i fas slash 1-2. Och ett jättespännande projekt med Rhythm inom genetisk fetma som jag nämnde tidigare. Och ytterligare ett projekt med Novartis. Och till slut ett jättespännande nytt projekt mot pulmoniell arteriell hypertension, som är en väldigt allvarlig och orphanindikation. Som jag kommer att prata om lite senare här under presentationen. Men först kanske det som intresserar er mest är våran projekt mot opioidberoende. Och vi tror att det här kommer att kunna förändra behandlingen av den här patientgruppen väldigt väsentligt och leda till stora förbättringar i behandlingsparadigmet. Som ni sedan säkert redan har hört i tidigare presentationer, så är opioidberoende en global och allvarlig kris i dagsläget. Tittar man på dödligheten av opioidberoende eller av opioidanvändning, så kan ni se att i USA så har det ju förändrats på ett väldigt skrämmande sätt under de sista 15 åren. Och under 2016 så hade man 44 000 dödsfall i USA på grund av överdoser av opioider. Och det är både fentanyl, heroin och andra typer av oxykodon. Så det är både läkemedelsopioider och då heroin som är inblandade i de här fallen. Det är fler än 100 personer per dag som dör i USA nu. Och det behöver man kanske inte gå in på hur allvarligt det är. Men det som också har hänt och som är väldigt allvarligt i Sverige är att vi ser en liknande trend här fram till 2015. Vi har inte data för 2016 från Tox. Registret, och ni kan se att vi har en liknande trend i Sverige, och det pågår även i England och andra marknader, Australien. Det största samhällsproblemet eller samhällsbördan av alla droger idag, och som ni vet så är det en epidemi pågående i USA. Patienter behöver bättre vård, och jag vill säga det att vård lönar sig. Man har gjort massa stora ekonomiska beräkningar där man kan säga att investering i medicin ger output på mellan 2 och 12 gånger behandlingskostnaderna.
Vita huset uppskattar kostnaderna för opioidberoende nu till 504 miljarder dollar, vilket sätter lite perspektiv på det här problemet. Vi ska också säga att det finns behandlingslösningar idag på marknaden. Man har traditionellt då till exempel metadon, men som dock har väldigt stora problem. Buprenorfin används i form av sublinguala tabletter. Och det ger god effekt i form av minskad mortalitet, dödlighet. Man begränsar spridningen av infektioner i blodbanan, förbättrar radikalt livskvaliteten. Och man har också sett förbättringar i hälso, public health, alltså i hälsoläget på publikt sätt. Och minskad kriminalitet. Men det finns också stora problem med nuvarande behandlingar. Det är dels svårt med följsamhet. Följsamhet är ett av de största problemen i det här sammanhanget. Att varje dag vara beroende med alla de problem det innebär. Att behöva medicinera sig själv regelbundet är en stor utmaning för den här patientgruppen. Också bristande livskvalitet. Mycket stigma kopplat till medicinering. Om du är till exempel heroinmissbrukare i Sverige och går på behandling så måste du kanske gå varje dag till en klinik. Där träffar du alla dina vänner som du egentligen inte borde träffa. Du träffar kanske till och med en langare som står utanför. Det finns enorm komplexitet kring den här indikationen. Och dessutom så finns det risker för att man utsätter barn och andra för mediciner. Det är en stor spridning pågående av Subutex och andra sublinguala buprenorfinprodukter i Europa. I USA räknar man med att ungefär 30% av all medicinsk buprenorfin används illegalt. Och sen är det då väldigt strikta behandlingsregler som gör det också svårt för patienterna. Alla de här patienterna har svårigheter naturligtvis i beroendet med kontroll av sin livsföring och därför så behövs det en mer styrd och bättre medicineringslösning. Jag ska också säga att jag har inte kommit några nya behandlingslösningar på de senaste 10 åren inom det här området. Så vad vi har utvecklat är en enkel injektion som kan ges då under huden utav en läkare. Och beroende på patientens status så kan man då, och stabilitet så kan man antingen ge det en gång i veckan eller en gång i månaden. Det ger snabb effekt och långtidsverkande effekt upp till en månad då, beroende på behandlingslösning. Och i våra studier, och vi har gjort ett stort antal kliniska studier, så har vi behandlat både patienter som kommer direkt från missbruk och patienter som har förts över från behandling med daglig medicinering till CAM 2038 då. Så att, och i samtal med både kliniker och patienter så ser vi att det här konceptet uppskattas otroligt mycket. Vi har starka kliniska data ut. Förutom alla fördelar som det här medicineringen har på grund av den långtidsverkande effekten, så har vi också visat på kliniskt och statistiskt förbättrad behandlingseffekt. Och det ser ni här i den här grafen, det är olika grader av abstinenskontroll i patienter då, och där vi jämför CAM 2038 i vår fas 3-studie med daglig medicinering. Och som ni ser här så fick vi då en statistiskt förbättrad effekt för CAM 2038 jämfört med normal standardmedicinering. Och det är en väldigt väsentlig effekt i alla parametrar. Vi har också visat att vår medicin blockerar effekter av heroin så att du får inte samma eufori som du skulle fått om du inte är medicinerad. Och eftersom det här är en långtidsverkande effekt så får det konsekvenser också i form av feedback till patienterna. Vi tar bort begär och abstinenskänslor väldigt effektivt över hela behandlingscykeln. Och vi har också visat att vi har en bra säkerhetsprofil för produkten. Dessutom, som kanske absolut viktigast, är att patienter uppskattar den här medicineringen och tycker att den är värdefull.
Och i vår långtidsstudie, alltså en 48 veckors studie, så tog vi in patienter som hade behandlats med nuvarande standardbehandling, switchade över dem till CAM 2038, och som ni kan se så, det här är överväldigande positiva data, så 83% av alla patienter sa att de tyckte att behandlingen var väsentligen bättre än deras tidigare behandling. 68% av de här sa att det var mycket bättre än deras tidigare behandling, och bara cirka 3% sa att det var sämre. Så att väldigt starka data ut. Patienter uttrycker väldigt stort. Vi hade ju ett möte då med FDA, eller med en advisory committee-möte i Washington i november. Och hade ett antal väldigt fina patientanföranden där de talade om vikten av den här behandlingen och hur det påverkade deras liv. The biggest thing with the CAM injections is how simple life has become and how obsessions to use was gone. Är ett uttalande. For the first time in years I was not reminded of every day of the shame and failure of being an opioid addict. The Suboxone tablets were a daily reminder that I hated myself and what I had become. Det är den typen utav feedback som vi egentligen har haft under hela utvecklingen av den här produkten. Även klinikerna uttrycker stora förhoppningar kring behandlingen. Om vi tittar på vår nuvarande situation så kan vi säga att vi hade en väldigt starkt år förra året där vi fick skicka in ansökningar både till FDA och EMA. Vi fick priority review av FDA och MA, alltså vår EMA också validerade vår ansökan. Så att tre ansökningar är nu inne och processas både i Europa, Australien och USA. I januari så fick vi oväntat ett complete response letter utav FDA där de begärde ytterligare information. Och vi jobbar nu intensivt med att så snabbt som möjligt lämna in den här informationen till FDA för att sen få ansökan processad för ett godkännande. Vår tidsplan för godkännande eller för godkännande beslut nu i Europa och Australien är fjärde kvartalet 2000, möjligen sent tredje kvartalet, men fjärde kvartalet tror vi att besluten kommer från europeiska och australienska myndigheter. Och från FDA så väntar vi fortfarande på den exakta tidslinjen, men vår bedömning är att det ligger ungefär i samma tidsintervall baserat på den information vi har i dagsläget. Vi har en global kommersialiseringsstrategi där Camurus har behållit i princip alla globala marknader utom de gröna här, Nordamerika, där vi har utlicenserat till Braeburn. Och där vi också har signifikanta milstolpar vid godkännande, men också försäljningsmilstolpsbetalningar och royalty på mellan i spannet, intervallet, mitt i intervallet 10-20%. Tittar man på konkurrenssituationen så har vi Indivior som har fick ett godkännande i november. De har precis annonserat att de ska lansera, men att de första patienterna inte kommer att behandlas förrän i april. Vi tror att vi har en väldigt stark produktkandidat. Vi har större flexibilitet. Vi har en individualiserad behandling. Mindre injektionsvolymer och annat. Så vi tror att vi har en konkurrenskraftig produkt. Och vi ser inte att det är negativt att komma in lite efter Indivior på marknaden. För vi tror att det behövs. De kommer driva så att säga argumenten för den här överföringen från daglig behandling till långtidsverkande medicinering. Tittar man på den amerikanska marknaden så kan man säga att det förskrivs idag cirka 13 miljoner recept 2017. Och ungefär totalt sett 1 miljon patienter som behandlas. Skulle vi tillsammans med Indivior uppnå 25% av marknadsandelar i form av patienter, så skulle det motsvara en marknad på mellan cirka 25 miljarder svenska kronor och 35 miljarder svenska kronor per år.
Det är ett räkneexempel, men det ger er ett visst intryck av den enorma potentialen som finns för den här produkten. Tittar man på Europa så har vi väldigt stort intresse bland kliniker. Det här är en tidigare undersökning när man tittade på hur många förskrivare som var intresserade av att förskriva den här produkten. Och responsen var överväldigande, mellan 85% och 96% genomgående. Vår bedömning är att samma marknad, alltså långtidsverkande medicinering i Europa, att det finns en marknadspotential mellan 180 och 250 miljoner euros här. Tittar man på vår förberedelse så har vi etablerat europeiskt ledningsteam för den kommersiella organisationen. Vi har också regionala team på plats nu. Vi jobbar mycket med det som kallas för market access. Vi jobbar också mycket med patientorganisationer samt key opinion leaders, medicinska inom området, och för att förbereda en eventuell lansering då i slutet på det här året. Förutom opioidberoende så har vi också ett projekt inom kronisk smärta där vi håller på att avsluta en fas 3-studie. Det är en effektstudie, randomiserad effektstudie. Det här tror vi också är ett jättespännande område med enormt stort medicinskt behov. Speciellt nu när det förändras kraftfullt, opioidförskrivningen i USA som följd av opioidberoende. Och vi har då topline data från den här fas 3-studien som kommer i andra kvartalet i år. Så att det är en stor och viktig milstolpe för oss. Bedömningen är att marknaden för opioidberoende och kronisk smärta kan vara likartad. Det beror lite grann på hur labeln kommer vara för vår produkt. Som jag sa så har vi också många andra projekt. Vi har Novartis och en stor, jag kommer välja ut ett fåtal här och beskriva dem i detalj. Novartis är förstås väldigt spännande. Tittar man på just den här produktkandidaten som vi satsar på att ersätta då Sandostatin LAR, så har den fortsatt väldigt stark ställning på marknaden. En försäljning på över 1,5 miljard US dollars idag. Och vår produkt då som vi och vår partner anser har potential då att förbättra och förändra den här behandlingen och bli en ersättning till Sandostatin LAR på sikt då, kan också bli en möjlig switch ur ett kommersiellt perspektiv. Vi har avslutat fas 2-utvecklingen tillsammans med Novartis och nu jobbar vi tillsammans då för att starta fas 3 så snabbt som möjligt. Vi har haft bra framfart i det projektet. Några nya spännande projekt inom genetisk fetma kan jag nämna, så har vi ju startat samarbete med Rhythm. Otroligt viktig ultra-orphan-indikation. Det finns väldigt få patienter, men ett enormt medicinskt behov och väldigt starka data för produkten. För Rhythms aktiva substans, ska jag säga. Där avslutade vi en fas 1-studie förra året med positiva resultat som mötte Rhythms kriterier för fortsatt utveckling. De har tidigare sagt att det här projektet kan komma att komma in i registreringsfas redan under 2019. Vi har också ett enormt intressant nytt projekt inom pulmonell arteriell hypertension. Trepostinil, en veckoprodukt som kan ersätta nuvarande behandling med infusion. Där har vi en fas 1-studie som pågår. Och det här är ett, i vår bedömande, otroligt intressant nytt projekt. PAH är en progressiv livshotande sjukdom. Det finns ungefär 60 000 diagnostiserade patienter i USA och Europa. De är väldigt koncentrerade och vi tillför mycket nytt värde genom att gå iväg från infusionsbehandling till enkel administration med en subkutan depå. Jag ska försöka, det ser ut som att min tid är ute snart så att jag ska avsluta snabbt här. Camurus har en väldigt stark position. Vi har en bra riskspridning, stor pipeline, många möjligheter. Tittar man på de marknader vi adresserar så är de samtliga väldigt stora miljardmarknader i dollar beräknat.
Vi jobbar inom viktiga områden, opioidberoende, smärta, cancer, endokrina sjukdomar och kardiovaskulära sjukdomar nu senast. Vi har starka samarbeten med Novartis, Braeburn, Rhythm och Solasia som är en partner i Japan. Och flera nya samarbeten på gång eller pågående ska jag säga. Vi håller på att bygga vår europeiska kommersiella organisation. Och under året har vi flera möjligheter att för, ska vi säga, värdetillväxt. Dels då de pågående marknadsansökningarna i USA, Europa och EU. Vi har fas 3-program i smärta som pågår och vi är på väg att starta upp, eller förhoppningsvis då med Novartis på väg att starta upp akromegali och NET fas 3-programmen. Och sen har vi då fört fram och fortsatt att expandera vår pipeline med tidiga projekt, bland annat inom PAH. Vi har förhoppningar om godkännande då på tre marknader som jag sa och fortsatt en stark finansiell position. Så med det så tackar jag allihop för att och lämnar ordet över till. Ja, jag tänkte skulle fortsätta med det här FDA-spåret som du gick in på. Det kom ju som en negativ överraskning för marknaden att inte minst aktiemarknaden såg vi det på, det blev ett börsfall där. Så att ja. Om vi kunde utveckla det lite grann. Det springade på, ser du någon risk för att ni inte överhuvudtaget får något marknadstillstånd? Man kan aldrig säga att det inte finns någon risk för någonting. Vi ser ju att vi har väldigt starka kliniska data. FDA har inte ifrågasatt våra kliniska data. Med den bedömning som vi har så har vi också sagt att CRL-frågorna som vi tror vi att vi kan hantera. Eller vi känner oss övertygade om att vi kan hantera dem. Så att jag ser inte att risken för ett icke-godkännande skulle vara speciellt stor. Men det vore förmätet av mig att inte lämna ett litet utrymme. Mm, man får vara lite ödmjuk då kanske. Men de har inte underkänt era kliniska studier, men de vill ha mer information. Är det sant? Vad är det för typ av information de vill ha då? Ja, det är ju delvis administrativ natur. Jag menar, vårt mål är att så snabbt som möjligt fila igen den här och därefter då få ärendet prövat. Men det är ju på basis av en överenskommelse med FDA. Jag kan bara känna att vi känner oss väldigt trygga med de här frågorna och grunden för CRL:et, det måste så att säga FDA stå för, men vi känner oss i dagsläget trygga med den situation och den bas vi har. Har vi en fråga där? Ja, tack. Tack för en gripande presentation måste jag säga. På temat opiater, ni lite förenklat kan man påstå, ni skapar en hämmande association till den tidigare positiva upplevelsen av opiater. Det vill säga inhibitory medication. Om man skulle gå ett steg längre, som kanske är det ultimata, att man skapar mer obehag än potentiell nytta av intaget av opiater, så kallad revulsion medication. Hur ser ni på det spåret, konkurrenter och er själva? Det vore den optimala lösningen förmodligen. Tack. Jag kan inte riktigt instämma med det. Men när opiatreceptorerna i kroppen finns av en orsak, en anledning. Och de har väldigt många positiva effekter. Jag tror på det sättet kan man säga att buprenorfin är idealt, för det är en partiell agonist och antagonist. Och man kan säga att naltrexon är ju en, precis egentligen vad man efterfrågar. Där blockerar du helt opiatreceptorerna. Och om man tittar på Vivitrol som Alkermes har utvecklat, så i princip så kan man säga det att folk slutar efter 2-3 doser, så slutar man att använda produkten därför att det skapar både obehag och andra komponenter. Och inom alkoholism har man samma problem, men det är ju klassiskt att compliance och följsamhet till de här typerna av behandling blir väldigt dålig. Så att jag tror att det här är en väldigt balanserad och bra approach som vi har. Hur ser du på, medan Eina kommer mikrofonen så undrar, hur ser du på förhållandet mellan försäljningen av CAM 2038? Kommer det att kunna, hur viktigt är det för att finansiera de andra projekten? Våra
projekt. Vi har ju en basis i, egentligen i vårt prospekt som vi gick ut med då, 2015 när vi gick på börsen. Vi har följt den planen väldigt väl skulle jag säga, och vår verksamhet är nu finansierad. Det beror på sen om man tar ett nytt projekt som vårt PAH-projekt, så att göra en full fas 3-studie i egen regi är ju inte snutet ur näven om man säger så, utan det kommer säkert innebära, och det beror på hur snabbt försäljningsupptaget är, men naturligtvis på ett års sikt så kan man säga att vi kommer få tillfört signifikanta värden genom 2038. Men ja, det beror på hur expansiva vi är i fortsättningen här och under det kommande året. Vi har många möjligheter i pipeline, och ska vi investera i alla i egen regi så kommer det naturligtvis bli krävande ur en finansierings... Ja, då var din fråga, tack. Det är två snabba frågor. Ja. På en i taget. Den första är, av alla de projekten du berättar om här, ihop med andra och så vidare, bygger alla de projekten i princip på att ni använder den här eran depålösning med nya substanser eller existerande läkemedel? Det var den första frågan. Ja, vi tar den svar först. Svaret är korrekt. Det är korrekt. Det var det jag trodde. Nummer två är, du berättar om fördelarna med depån och så vidare. Och sen så har du konkurrenter som berättar om nackdelarna med en sån lösning, att administrera på det viset och så vidare. Kan du utveckla hur du ser på möjligheterna att skala det ni gör nu? Alltså att få en stor utbredd användning av det här i länderna. Absolut. Jag tycker att den egentligen enda opartiska aktören i det här är ju Indivior, eftersom de både har marknadsledande position inom sublingual daglig behandling och inom nu också en godkänd produkt, och därmed kommer driva den här initiala expansionen. De gör ju bedömningen, och brukar vara ganska restriktiva, att marknadspotentialen för Sublocade, som vi tycker har inferior egenskaper jämfört med CAM 2038, ligger på över $1 miljard. Så att det finns ju ett klart, och de har också tittat på skalbarheten. I våra diskussioner med till exempel australiensiska och europeiska myndigheter så ser vi stora möjligheter att skala upp så att säga den kommersiella användningen eller den kliniska användningen av produkten. Inte bara till patienter, men också i andra system, till exempel inom kriminalvård och andra områden, så finns det enorm potential och stort värdeskapande utav den här produkten. Så att vi ser inga uppskalningsproblem med teknologin. Uppskalningsproblemen som jag menade, det är inte era uppskalningsproblem riktigt. Jag menade liksom att man nu pratar jag om marknaden. Ja, marknaden ska ta åt sig den, menar jag liksom. Ja. Du ser inga problem med det? Nej, alltså det finns ju logistiska, det är alltid så att när man introducerar en ny lösning så ställs det krav på att man också har system som fungerar till den lösningen. Och det är naturligtvis någonting som vi har jobbat på de senaste 2-3 åren, för vi inser ju att vi måste ha ett distributionssystem som fungerar ut till kunder, och det är alltid en utmaning, men vi känner att vi har en bra position, både vi och Braeburn Pharmaceuticals. Fredrik, jag tänkte be dig avsluta med en lite mer övergripande fråga på temat betalningsvilja och vem ska betala. Man brukar säga att om man betalar 1 krona för behandling av opiatberoende så sparar man, eller förlåt, $1 så sparar man $12 i minskade samhällskostnader, minskad kriminalitet, minskad sjukskrivning och så vidare. Men vem ser du, det är ändå någon som måste betala. Det ser ut som en väldigt bra affär, men vem ska betala och hur kommer det finnas nya arbetsgivare eller andra som vill betala och stötta den här kampen mot drogerna? Ja, alltså betalare är ju en bred grupp så att säga, beroende på också vilken marknad vi adresserar. Men i USA är det ju både buy and bill fråga, men också så har det ju hela försäkringssystemet. Så att, och de interaktioner som Braeburn då har haft med betalare i USA tyder på, det har även Indivior sagt, en väldigt god betalningsvilja då. Därför att du lyfter bort så många problem med nuvarande produkter. Och våra interaktioner då i Europa med olika aktörer
tyder på samma sak, men det är alltid en utmaning att få ett pris och få ett bra förmånsvärde. Och det är någonting som vi jobbar på och är tvungna att lyfta fram naturligtvis och visa på de värden som vår produkt tillför. Inte bara för behandlingen men också för andra sektorer i samhället. Och beroende på vilket system i England så har man till exempel ett system som där man tittar på värden av kriminalitet och andra saker. Medan kanske i andra marknader så måste man fokusera helt på hälsosidan. Så att det är väldigt beroende på vilket ramverk man jobbar inom. Mm. Men vi är tvungna att jobba med alla de här sektorerna eftersom vi ska lansera produkten globalt. Mm. Bra, tack så hemskt mycket Fredrik.